Sara har fått i leksa att skriva en uppsats om den klassiska kompositören Mozart. När hon letar på nätet kommer hon till en sida där det finns en massa fakta om Mozart. Bland annat står att han dog i en båtolycka som 30-åring. Hjälp, Sara, hur kan man veta som står, om det som står på sidan är sant?